Frukost. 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 Penna. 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 Par. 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 Mode. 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 Sluta. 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 Höger. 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 Resten. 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 Nu. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Moster. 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 Frukost. Frukost. Penna. Penna. Par. Par. Mode. Mode. Sluta. Sluta. Höger. Höger. Resten. Resten. Nu. Nu. Ha kvar. Ha kvar. Moster. Moster. Ut. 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 Stövlar. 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 Skal. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Ful. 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 Get. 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 Spela. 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 Svår. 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 Sätta. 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 Jaga. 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 Ut. Ut. Stövlar. Stövlar. Skal. Skal. Tycka om. Tycka om. Ful. Ful. Get. Get. Spela. Spela. Svår. Svår. Sätta. Sätta. Jaga. Jaga. Ärta. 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 Jobb. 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 Djur. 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 Skrika. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Studerande. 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 Betala. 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 Skrivbord. Skrivbord.
Skrivbord. Skrivbord. Bra. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Äta. Äta. Jobb. Jobb. Djur. Djur. Skrika. Skrika. Skaffa sig. Skaffa sig. Studerande. Studerande. Betala. Betala. Skrivbord. Skrivbord. Bra. Bra. Koka upp. Koka upp. Tillsammans. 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 Tillbaka. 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 Prova. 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 Mycket. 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 Blåsigt. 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 Ägg. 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 Ton. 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 Brandman. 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 Potatis. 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 Knä. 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 Tillsammans. Tillsammans. Tillbaka. Tillbaka. Prova.
Prova. Mycket. Mycket. Blåsigt. Blåsigt. Ägg. Ägg. Ton. Ton. Brandman. Brandman. Potatis. Potatis. Knä. Knä. Bomba. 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 Meddelande. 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 Tacka. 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 Hata. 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 Häst. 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 Låg. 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 Följ. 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 Bra. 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 Fjäril. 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 Runt. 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 Bomba. Bomba. Meddelande. Meddelande. Tacka. Tacka. Hata. Hata. Häst. Häst. Låg. Låg. Följ. Följ. Bra. Bra. Fjäril. Fjäril. Runt. Runt.
Tryck. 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 Snabb. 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 Bröd. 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 Färsk. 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 Får. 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 Sova. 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 Tärningar. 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 Billig. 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 Middag. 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 Arg. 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 Tryck. Tryck. Snabb. Snabb. Bröd. Bröd. Färsk. Färsk. Får. Får. Sova. Sova. Tärningar. Tärningar. Billig. Billig. Middag. Middag. Arg. Arg. Myra. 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 Tidigt. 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 Lektion. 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 Orm. Orm. Orm.
Orm. Göra. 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 Måltid. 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 Kök. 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 Läsa. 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 Kör. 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 Innan. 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 Myra. Myra. Tidigt. Tidigt. Lektion. Lektion. Orm. Orm. Göra. Göra. Måltid. Måltid. Kök. Kök. Läsa. Läsa. Kör. Kör. Innan. Innan. Oroa. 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 Långsam. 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 Låna. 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 Steka. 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 Tand. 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 Sväng. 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 Tå. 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 Njut av. Njut av.
Njut av. Njut av. Bröst. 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 Stor. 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 Oroa. Oroa. Långsam. Långsam. Låna. Låna. Steka. Steka. Tand. Tand. Sväng. Sväng. Tå. Tå. Njut av. Njut av. Bröst. Bröst. Stor. Stor. Peppar. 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 Näsa. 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 Bakåt. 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 Närvarande. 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 Ringa. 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 Sur. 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 Rena. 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 Drön. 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 Hund. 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 Mot. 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 Peppar. Peppar. Näsa. Näsa. Bakåt.
bakåt, närvarande, närvarande, ringa, ringa, sur, sur. Rena. Rena. Drön. Drön. Hund. Hund. Mot. Mot. Golv. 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 Avsluta. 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 Flyga, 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 flyga. Tallrik, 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 tallrik. Axel, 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 tå, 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 tå. Inbjudan, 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 inbjudan. Brun, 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 brun. Snabbt, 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 snabbt. Slips, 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 slips. Golv, golv. Avsluta, avsluta. Flyga, flyga. Tallrik, tallrik. Axel, axel, tå, tå, inbjudan, inbjudan, brun, brun. Snabbt, snabbt, slips, slips,
Lärare. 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 Klassrum. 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 Dö. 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 Hjälte. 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 Färg. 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 Lära. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Anka. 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 Studie. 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 Behöver. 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 Lärare. Lärare. Klassrum. Klassrum. Dö. Dö. Hjälte. Hjälte. Färg. Färg. Lära. Lära. Ha sönder. Ha sönder. Anka. Anka. Studie. Studie. Behöver. Behöver. Kontanter. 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 Göra. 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 Plocka. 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 Vild. Vild. Vild.
Vild. Cykel. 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 Sitta. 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 Bära. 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 Borsta. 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 Runda. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Kontanter. Kontanter. Göra. Göra. Plocka. Plocka. Vild. Vild. Cykel. Cykel. Sitta. Sitta. Bära. Bära. Borsta. Borsta. Runda. Runda. Känna till. Känna till. Strumpor. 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 Galen. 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 Tjock. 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 Små. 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 Håll. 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 Ge. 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 Svag. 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 Växla. Växla.
Växla. Växla. Dal. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Strumpor. Strumpor. Galen. Galen. Tjock. Tjock. Små. Små. Håll. Håll. Ge. Ge. Svag. Svag. Växla. Växla. Dal. Dal. Tvärs över. Tvärs över. Hatt. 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 Bild. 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 Mormor. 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 Promenad. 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 Flytta. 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 Igen. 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 Barberar. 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 Fotboll. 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 Skära. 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 Säga. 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 Hatt. Hatt. Bild. Bild. Mormor.
Mormor. Promenad. Promenad. Flytta. Flytta. Igen. Igen. Barberar. Barberar. Fotboll. Fotboll. Skära. Skära. Säga. Säga. Nötkött. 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 Ledsen. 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 Hål. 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 Efter. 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 Smörgås. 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 Väska. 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 Blod. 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 Blå. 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 Skog. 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 B. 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 Nötkött. Nötkött. Ledsen. Ledsen. Hål. Hål. Efter. Efter. Smörgås. Smörgås. Väska. Väska. Blod. Blod. Blå. Blå. Skog. Skog. B. B.
Fot. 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 Dörr. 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 Sylt. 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 Mor. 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 Baseball. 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 Springa. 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 Vegetabiliska. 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 Gryta. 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 Klar. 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 Kniv. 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 Fot. Fot. Dörr. Dörr. Sylt. Sylt. Mor. Mor. Baseball. Baseball. Springa. Springa. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Gryta. Gryta. Klar. Klar. Kniv. Kniv. Dotter. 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 Vatten. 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 Minne. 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 Ha. Ha. Ha.
ha post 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 skjorta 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 stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar leva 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 byta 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 linjal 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 dotter dotter vatten vatten minne minne ha ha post post skjorta skjorta stanna kvar stanna kvar leva leva byta byta linjal linjal groda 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 ner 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av tala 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 examen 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 både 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 ben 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 frånvarande frånvarande
Frånvarande. Frånvarande. Molning. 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 Lögn. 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 Groda. Groda. Ner. Ner. Använda sig av. Använda sig av. Tala. Tala. Examen. Examen. Både. Både. Ben. Ben. Frånvarande. Frånvarande. Molning. Molning. Lögn. Lögn. Äpple. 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 Stol. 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 Grå. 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 Björn. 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 Köpa. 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 Rösta. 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 Mynt. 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 Vakt. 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 Volleyboll. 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 Förstå. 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 Äpple. Äpple. Stol. Stol. Grå.
Gråa. Björn. Björn. Köpa. Köpa. Rösta. Rösta. Mynt. Mynt. Vakt. Vakt. Volleyboll. Volleyboll. Förstå. Förstå. Kort. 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 Lila. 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 Sax. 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 Familj. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Dålig. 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 Kust. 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 Vem. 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 Sjunga. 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 Mjölk. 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 Kort. Kort. Lila. Lila. Sax. Sax. Familj. Familj. Ring upp. Ring upp. Dålig. Dålig. Kust. Kust. Vem. Vem. Sjunga. Sjunga. Mjölk. Mjölk.
Fröken. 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 Kyckling. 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 Kontrollera. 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 Äta. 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 Klocka. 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 Gaffel. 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 Skede. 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 Prata. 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 Törstig. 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 Dansa. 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 Fröken. Fröken. Kyckling. Kyckling. Kontrollera. Kontrollera. Äta. Äta. Klocka. Klocka. Gaffel. Gaffel. Skede. Skede. Prata. Prata. Törstig. Törstig. Dansa. Dansa. Punkt. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Fånga. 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 Mat. Mat. Mat.
Mat. Flygplan. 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 Drake. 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 Fattig. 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 Läsa. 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 Häftigt. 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 Kvinna. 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 Punkt. Punkt. Kolla på. Kolla på. Fånga. Fånga. Mat. Mat. Flygplan. Flygplan. Drake. Drake. Fattig. Fattig. Läsa. Läsa. Häftigt. Häftigt. Kvinna. Kvinna. Svart. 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 Steg. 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 Sjuksköterska. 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 Dyr. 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 Mun. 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 Växa. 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 Gammal. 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 Hitta. Hitta.
Hitta. Hitta. Dra. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Svart. Svart. Steg. Steg. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Dyr. Dyr. Mun. Mun. Växa. Växa. Gammal. Gammal. Hitta. Hitta. Dra. Dra. Lära sig. Lära sig. Skriva. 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 Ljuv. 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 Hungrig. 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 Lim. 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 Enorm. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Varm. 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 Smutsig. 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 Stolthet. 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 Hoppa. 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 Skriva. Skriva. Ljuv. Ljuv. Hungrig.
Hungrig. Lim. Lim. Enorm. Enorm. Gifta sig. Gifta sig. Varm. Varm. Smutsig. Smutsig. Stolthet. Stolthet. Hoppa. Hoppa. Glädje. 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 Hög. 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 Gym. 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 Trädgård. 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 Stå. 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 Kjol. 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 Beröm. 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 Fläsk. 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 Älskling. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Glädje. Glädje. Hög. Hög. Gym. Gym. Trädgård. Trädgård. Stå. Stå. Kjol. Kjol. Beröm. Beröm. Fläsk. Fläsk. Älskling. Älskling. Ha på sig. Ha på sig.
Förlåt. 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 Räv. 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 Kall. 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 Fråga. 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 Tror. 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 Farfar. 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 Bakom. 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 Gris. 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 Byxor. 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 Lång. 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 Förlåt. Förlåt. Räv. Räv. Kall. Kall. Fråga. Fråga. Tror. Tror. Farfar. Farfar. Bakom. Bakom. Gris. Gris. Byxor. Byxor. Lång. Lång. Grön. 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 Lejon. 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 Godis. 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 Armbåge. Armbåge. Armbåge.
armbåge. Passera. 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 Blomma. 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 Bro. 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 Hård. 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 Mus. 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 Hemlighet. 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 Grön. Grön. Lejon. Lejon. Godis. Godis. Armbåge. Armbåge. Passera. Passera. Blomma. Blomma. Bro. Bro. Hård. Hård. Mus. Mus. Hemlighet. Hemlighet. Fabrik. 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 Vilja. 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 Våt. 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 Falla. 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 Hud. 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 Ön. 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 Polis. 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 Torr. Torr.
Torr. Torr. Socker. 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 Samla. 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 Fabrik. Fabrik. Vilja. Vilja. Våt. Våt. Falla. Falla. Hud. Hud. Ön. Ön. Polis. Polis. Torr. Torr. Socker. Socker. Samla. Samla. Gul. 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 På. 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 Botten. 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 Läkare. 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 Sälja. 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 Räkna. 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 Schema. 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 Bok. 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 Så. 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 Arm. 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 Gul. Gul. På. På. Botten.
botten läkare läkare sälja sälja räkna räkna schema schema bok bok så arm arm elefant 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 av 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 ursäkt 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 delfin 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 kanin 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 resa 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 skicka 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 tvätta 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 i i i i brorsan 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 elefant elefant av av ursäkt ursäkt delfin delfin kanin kanin resa resa skicka skicka tvätta tvätta i i brorsan brorsan
Tandläkare. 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 Lätt. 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 Baka. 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 Sköldpadda. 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 Måla. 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 Leende. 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 Hjälp. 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 Ensam. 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 Öra. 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 Ansikte. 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 Tandläkare. Tandläkare. Lätt. Lätt. Baka. Baka. Sköldpadda. Sköldpadda. Måla. Måla. Leende. Leende. Hjälp. Hjälp. Ensam. Ensam. Öra. Öra. Ansikte. Ansikte. Dryck. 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 Döda. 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 Skratt. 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 Chef. Chef. Chef.
chef besök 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 kläder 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 nacke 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 farbror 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 väder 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 ris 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 dryck dryck döda döda skratt skratt chef chef besök besök kläder kläder nacke nacke farbror farbror väder väder ris ris fängelse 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 hoppas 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 mygga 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 träffa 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 förmögenhet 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 kropp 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 blåsa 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 öga öga
Öga. Öga. Levande. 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 Bära. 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 Fängelse. Fängelse. Hoppas. Hoppas. Mygga. Mygga. Träffa. Träffa. Förmögenhet. Förmögenhet. Kropp. Kropp. Blåsa. Blåsa. Öga. Öga. Levande. Levande. Bära. Bära. Suddgummi. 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 Komma. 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 Rök. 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 Dun. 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 Rädsla. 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 Kärlek. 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 Muskel. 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 Kock. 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 Katt. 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 Stark. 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 Suddgummi. Suddgummi. Komma. Komma. Rök.
Rök. Dunn. Dunn. Rädsla. Rädsla. Kärlek. Kärlek. Muskel. Muskel. Kock. Kock. Katt. Katt. Stark. Stark. Ny. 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 Mänsklig. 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 Fisk. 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 Vänta. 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 Anlända. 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 Seger. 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 Fylla. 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 Se. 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 Jacka. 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 Söt. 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 Ny. Ny. Mänsklig. Mänsklig. Fisk. Fisk. Vänta. Vänta. Anlända. Anlända. Seger. Seger. Fylla. Fylla. Se. Se. Jacka. Jacka. Söt. Söt.
Lyssna. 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 Tumme. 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 Sjuk. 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 Gå. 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 Gråta. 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 Anteckningsbok. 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 Ung. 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 Go. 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 Mage. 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 Simma. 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 Lyssna. Lyssna. Tumme. Tumme. Sjuk. Sjuk. Gå. Gå. Gråta. Gråta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ung. Ung. Go. Go. Mage. Mage. Simma. Simma.